Järngruvan i Kiruna är världens största och modernaste underjordiska järngruva. Sedan 1898 har man brutit järn här och 1903 öppnade Malmbanan som transporterar järnmalm till hamnarna i Narvik och Luleå. Det är en av världens äldsta malmbanor och efter den senaste uppgraderingen klarar banan 9400 tons tryck och 32,5 tons axeltryck, vilket är mer än någon annan bana i Europa. Banans betydelse för svensk industri är stor, vilket också märks genom att Malmbanan också var den första längre järnvägen i Sverige som elektrifierades. Tågen dras av två lok av modellen Ior tillsammans med 140 tons dragkraft, de kraftigaste loken i världen. Eftersom tåget ofta går i nedförsbacke när det är fullastat kan bromskraften lagras i batterier som sen kan användas på vägen upp när tåget går utan last. Tågen har cirka 70 vagnar och är cirka 750 meter långa. Varje år transporteras ungefär 30 miljoner ton järnmalm på banan, i vikt nästan hälften av all godstrafik i Sverige. Och på Malmbanans sträcka i Norge körs mer gods än i hela övriga Norge.